missat dig 3 gånger under den senaste kvarten. Han vände sig om och gick ut innan Maria hann svara. Han var alldeles för rädd för vad hon skulle säga. Luftkonditioneringen i själva entrén till polishuset brukar vara bättre än i övriga huset. Men inte ens den klarade längre att stå emot sommarhettan. Fönstren var alldeles för stora för det. Att stå i entrén var som att befinna sig under ett förstoringsglas med solen i andra änden. Mina inbillade sig att glasen sakta smälte i värmen. Våtservetterna var slut. Hon drog fram en vanlig pappersnäsduk ur fickan. Torkade sig i pannan och slängde den sen äcklad i närmsta papperskorg. Han fick en minut till, högst. Sekunden efter att hon tänkt tanken dök en blond kalufs upp på andra sidan fönstret. Vincent klev in i entrén och skrev in sig i receptionen. Ledsen att jag blev sen, sa han när han kom fram till henne vid spärrarna. Jag och Maria bråkade och, eller, förresten, du vill inte veta. Om du säger det så, sa hon och släppte in honom. Det var alldeles för varmt för att gå i trappor, så hon ledde honom bort mot hissen. Det hade ju gått bra förra gången. Hur har det gått med det vi pratade om? Sa han försiktigt. Nathalies mormor är plötsligt hennes bästa vän. Så. Pappan gillar inte att hon är borta hemifrån så mycket, men det är hans problem. Det är han som har en image att upprätthålla. Jag är mest rädd för att det här kommer att sluta med att Nathalie blir ledsen. Det var mer än hon någonsin hade berättat om Nathalies pappa. Vincent verkade vilja fråga något, men lät bli. Lite fingertoppskänsla hade han i alla fall lärt sig. Är jag här officiellt eller inte den här gången, sa han istället. Kanske var inbildning, men han lät nästan inte sådan. Jag vill först och främst säga att det inte var min idé, sa hon. Jag tyckte hela tiden att vi skulle ta in det istället. Vad var inte din idé? De andra har valt att ta in Nova som någon sorts konsult. Som jag inte redan har nog av henne. Vincent höjde på ögonbrynen. Men jag var redan från början tveksam till hur mycket hon skulle kunna bidra med, sa hon. Och jag blev inte mer övertygad när hon var här. Hon har dock förmodligen rätt om en sak. Det finns vissa mönster i de två morden. Vi verkar ha att göra med en mördare som jobbar enligt vissa osynliga regler. Även om Nova vill kalla dem för ritualer. Men vi behöver inte en självhjälpsguru som pratar om gruppbeteenden. Vi behöver någon som förstår det mänskliga psyket. Och som kan tolka vad mördarens handlingar betyder. Vi behöver en Vincent. Jag förstår. Nova är annars väldigt kompetent, i alla fall inom sitt område. Och vacker dessutom. Ett bättre medialt ansikte utåt för utredningen, om det skulle gå så långt. Hon fick kontrollera sig för att inte stanna med ett steg. Tyckte Vincent att Nova var vacker? Det hade han gärna fått behålla för sig själv. Inte för att det spelar henne någon roll alls, förstås. Inte överhuvudtaget. Nova är faktiskt här just nu, sa hon och klev in i hissen. Igen, hon har möte med Julia. Det vore kul att hinna säga hej till henne, sa han och lät Mina trycka på rätt våningsplan. Vi får se vad vi hinner, svarade hon kort. Hon hade plötsligt inte lust att prata mer. De åkte upp under tystnad. Du, sa han precis innan hissdörrarna öppnades. Det är roligt att se dig igen. Hon vände sig mot honom och mötte hans blick. Det kändes som om hon såg rakt in i honom. Men hon såg inte mästermentalisten. Hon såg istället allt han var. Allt han inte visade någon annan. Allt han hade vågat låta henne och bara henne se förra gången. Han var äntligen där. Och tappade nästan balansen. Det är roligt att se dig. Hissdörrarna öppnades och hon klev ut i korridoren. Hon pekade mot sitt rum. Jag minns var du sitter, sa han. Såklart du gör, sa hon. Men ingen utläggning om den numeriska betydelsen av antalet kvadratmeter på rummet, är du snäll. Vi gör annat att prata om. Skulle jag, sa han och låtsades bli förare. Mina öppnade dörren. 2 fläktar stod på golvet och surrade på maximal hastighet utan att lyckas sprida minsta svalka. Det enda som hände var att de virvlade runt allt damm
som fanns i rummet. Förmodligen hade hon redan handlats in med parten av det. Men det kunde inte hjälpas. Om hon öppnade, mumlade han. Sannolikheten gör att det är orimligt. Men inte omöjligt. Han pekade på föremålen. Det här är vad de, vad Ossian och Lilju hade på sig när de hittades. Det här bokmärket, sa han och pekade på bilden. Det är helt nytt. Baserat på tillståndet på de andra sakerna som Lilju hade sin ficka är det sannolikt inte hennes. Och den här ryggsäcken var tydligen inte Ossians, enligt intervjun med föräldrarna i rapporten. Så även den kom dit i efterhand. Han hade hittat ett rikt. Vincent lyfte upp ryggsäcken, såg på bokmärket. Mina landade. Runt logotypen för My Little Pony fanns 7 tecknade ponyer med stora ögon på ryggsäcken. De var alla färgglada och skrattade. Den längst fram hade till och med vingar. Lillys bokmärke var också tecknat, men i en mer realistisk stil. Det föreställde en strand och precis i vattenbrynet, så att vågorna dramatiskt bröts mot djurets bakben, stegrade sig ett arabiskt fullblod. Hästar, sa han. Båda är hästar. Han andades ut. Av allt han hade kunnat säga, alla slutsatser han kunnat dra, hade han gjort samma observation som hon. Men informationen om Lilju hade varit tillgänglig för polisen under ett helt år. Hon såg på klockan på väggen. För Vincent hade det tagit knappt 90 sekunder. Det var min tanke också, sa han. Men är det ett mönster? Omöjligt att säga, sa han och öppnade ryggsäcken. Det borde vara mer sannolikt att det är slut. Förutom att föremålen kom dit i efterhand. Vad säger Nova? Och hästarna? Ingenting. Det är bara jag som har sett det. Och du. Nova har någon befängd teori om att vatten är symboliskt viktigt för mördaren. Och siffran 3. Hon tror att morden är utförd av en grupp med en dold ledare. Så det skulle vara organiserat, sa Vincent och höjde på ögonen. Håller ni med? Han var på hennes sida. Hon skulle kunna kyssa. Inte rent bokstavligt förstås. Hon hade bara tänkt det rent bildligt. Eller inte som en bild, men... Eller jo, faktiskt som en bild. Hon rynkade pannan. Vad var det för fel på henne? Hon fick ta och skärpa sig innan Vincent märkte något. Organiserade barnamord. Det låter som något ur en kioskroman, sa Vincent. Fast jag kanske bara är cynisk. Låt oss fokusera på det du och jag har hittat istället för att försvinna. Så, din frihet mot Nathalie, sa Vincent. Du inser väl att jag ringer polisen så fort du gått härifrån? De kommer aldrig sluta jaga dig. Det är bäst för dig att du lägger sig över tunneln och gör det, sa. Jag berättar vad de kan hämta Nathalie. Först när jag är övertygad om att jag är i säkerhet. Det är upp till polisen att bestämma när, eller om, de ska få se Nathalie igen. Vad får du att tro att jag inte bara tar med mig Nathalie härifrån och överlämnar dig till polisen? Sa Vincent och tog upp sin mobiltelefon. Jag ser inte riktigt hur du skulle kunna hindra mig. Kanske inte jag. Men varför tror du att jag är ensam? Jag kan lova att du inte ens kommer lyckas ta dig över parkeringen om du försöker lämna hotellet ensam med Nathalie. Det var förstås rimligt att Nova skulle ha extra säkerhet på plats. Samtidigt tog hon sig hela tiden på halsen när hon pratade. Ökad fysisk beröring var vanligt vid stress eftersom det bromsade utsöndringen av stresshormoner. Kunde det vara så att hon ljög? Det måste trots allt ha varit ett snabbt beslut att flytta allting till idag. Och att Nova inte var med de övriga kunde knappast ha ingått i originalplanen. Hade hon verkligen haft tid att organisera en egen vaktstyrka? Vincent tittade ut genom fönstret. 3 män i vita jackor rörde sig planlöst över parkeringen utanför. Jackorna såg malplacerade ut i sommarvärmen. De kunde vara turister, eller så talade Nova sanning, och det var hennes hejdukar. Han hade ingen aning om hur han skulle kunna avgöra det. Däremot trodde han inte en sekund på att Nova tänkte låta Nathalie gå. Hon hade alldeles för många liv på sitt samvete för att ett till skulle spela någon roll. Hon hade börjat gräva Nathalies
samma sekund som flickan anlände till ett kul. Och han som hade sagt till Nina att Blom var ofarlig. Hade det inte varit för honom hade Nathalie hämtats därifrån av sin pappa för länge sedan. Det här var hans fel. Hans sak att rätta till. Han sneglade ut genom fönstret igen. Men sannolikheten att de tillhörde Nova var inte stor, med tanke på den tidspress hon varit under och det faktum att hon uppvisade omedvetna men starka stresssignaler. Men han kunde inte bortse ifrån att hon faktiskt kunde tala sanning. Han bedömde sannolikheten att de skulle vara Novas vakter till 30%. 70% att de inte var det. Om de var det, hur troligt var det då att de skulle lyckas övermanna honom och Nathalie? Det fanns flera vägar från hotellet. De hade relativt goda chanser att fly åt ett håll där männen inte såg dem förrän det var för sent. Sannolikheten att de skulle klara sig i ett sånt läge var nog ändå 20%. 20% av 30 var 6. Så de hade 6% chans att klara sig om männen var vakter. 70% chans annars. Det betyder att han och Nathalie hade en 76% i chans att klara sig om de övermann den ovan och sprang därifrån. Vakter eller inte vakter. Men de löpte också en 24% risk att åka fast. Och sannolikheten att en av dem, eller båda två, skulle få sätta livet till i en sån situation var nog närmare 100%. Han kunde inte ta den risken. Okej, du vinner, sa han och la ner telefonen. Men jag förstår fortfarande inte varför vi är här. Om du bara vill använda Nathalie för utpressning hade det väl varit säkrare att göra det via telefon från en okänd plats. Du riskerar mycket genom att vara här själv. Nej, sa Nova och rynkade pannan. Min Hamiltonian path, den slutar här. Jag måste vara här för här sker det sista draget. Du har sett det själv. Jag måste följa vägen till slut. Nästa plats jag kommer till kommer att vara starten på en helt ny väg. En väg som jag ännu inte vet vart den ska ta mig. Men jag måste avsluta den här först. Han stirrade på Nova. Han hade förmodat att mördaren var slav under sina egna matematiska regler. Men Nova var mer än så. Hon var galen. Briljant, men galen. Och han hade förmodligen bara sekunder på sig innan han gick den ifrån med Nathalie. Sekunder innan han skulle förlora Ninas dotter för gott. Han behövde få Nova att stanna tills han kom på en plan. Men vad? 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 Något i det hon hade sagt. Att hon måste följa vägen till slut. Det sista draget. Där var det. Han hade det. En chans för henne att visa att hon var smartare än han. Nova var en tvättäkta narcissist och skulle inte kunna motstå det. Precis som du sa, så är det här din sista ruta, sa hon. Ditt slutspel. Men ditt sista drag kan inte vara utpressning. Det är för...